Ja, så där hörni, det var klockan 3. Jag tänkte vi kör igång. Varmt välkomna till er alla. Helt ni som har kommit in nu efter jag sa välkomna för första gången. Jag är jättetaggad att vara här. Vi ska prata om någonting som jag tycker är jättespännande. Det är att vi har tagit fram en helt ny del av Svenska Flygfält, de här nya vita sidorna i början. Och det är ett arbete som jag har jobbat med ganska länge nu. Vi började med det arbetet för nästan 2 år sedan. Själva det fysiska arbetet med att göra de nya bladen började för 1,5 år sedan. Så det är kul att vi är hamn, för nu är allting tryckt. Jag har arbetat som projektledare för Svenska Flygfält sedan 2017. Och jag har även projektledare för Svenska klimatkartan. Och har även skrivit några av våra böcker, bland annat luftfartssystemet. Och en del av de här vita sidorna har ganska mycket att göra med luftfartssystemet. Det heter luftfartsrätt nu, ska jag säga. De har bytt namn på måldokumentet, de svenska ämnena. Jag har varit flyglärare i många år. Jobbat ganska mycket som elmotorlärare, eller väldigt mycket som elmotorlärare. Ganska mycket som IRI också på kommersiella sidan. Flugit lite 2 motor som lärare och har även jobbat som kapten i tung luftfart. Flugit ATR 72 i några år. Men jag är som sagt här för att prata om Svenska Flygfält idag. Det är det jag jobbar mest med nu för tiden. Innan vi börjar, bara lite snabbt. Du kommer köra 30 minuter genomgång nu. Och sen är det 15 minuter frågestund. Och ni är jättevälkomna att skriva frågor i chatten under tiden. Men vi har stängt av mikrofonerna för alla bara för att vi ska komma igenom de här 30 minuterna. Det är inte så jättemycket tid då att prata egentligen ändå. Jag kanske tar frågorna när de kommer i chatten. Men annars så sparar vi dem till slutet och då tar jag dem i ordning i så fall. Så får vi se vad vi hinner med mest. Och som jag sa nyss, vi spelar in, men ni ska inte kunna varken prata eller synas. Så att ni ska inte dyka upp på den. Om någon mot förmodan skulle dyka upp på kameran så kommer vi retuschera bort det i efterhand. Så att det är anonymt. Så stänger jag av det inför frågestunden. Och då kan det ju hända att någon vill säga något på micken och kanske sätta på kameran. Det är 2 seminarier till senare i veckan. Ett på torsdag och ett på lördag om jag minns rätt. Det står mer i mejlet som har gått ut och på vår hemsida. Ni är jättevälkomna på dem också om ni har möjlighet. Ja, men den här nya pärmen då. Dels så ser den ny ut faktiskt. Om man skulle köpa en ny pärm i butik nu så har vi faktiskt en ny design. Som har blivit jättesnygg tycker jag. Men det som jag är mest taggad på att prata om det är det här nya innehållet då. För det är inte bara utseendet på utsidan som är nytt utan det är även det här de nya vita sidorna. Ibland så kallar vi dem för informationssidor. Ibland så kallar vi dem för informationssidor. Det beror lite på. Internt har pratat mest om de vita sidorna för de ser ganska vita ut. De kommer innan flygfältsbladen. Så de har vi tryckt om helt och hållet. Det finns inget kvar nu av de gamla bladen. Och det är en ny design. Så att min kollega Karin som är här också, hon har varit med och gjort en väldigt gedigen tanke kring designen. Så har vi hjälps åt med ganska mycket skisser och de här illustrationerna som ni bland annat ser på den här. Men också innehållet är nytt. Teman, så vi har en ny kapitelindelning också faktiskt. Och idag vill jag prata om planeringskapitlet. Jag tycker det är bra att börja där på det första seminariet. För planering föregår ju flygning. Och jag tror att det här kan vara ett väldigt bra verktyg. Så första punkten här, jag tror verkligen att planeringskapitlet kan underlätta avsevärt när man förbereder en flygning. Så tänk som ett extra verktyg i flygväskan under planeringsjobbet. Men punkt 2 här då, om man är sugen på att repetera det vi lärde oss under grundutbildningen, både praxis, kanske förändringar i regler och gå igenom mer i detalj förfarandet vid planeringen, så kan man även i kapitlet läsa en detaljerad förklaring. Så syftet med kapitlet här är att det ska vara lite av en bibel då, som tar upp allting som har med VFR-planering att göra. Och innehållet ser ut så här. I grova drag så är det 3 delar. Kapitlet börjar med en planeringschecklista. Och tanken med den är att här ska man kunna gå in och titta hur man gör en hel färdplanering. Den största färdplaneringen ni kan tänka er där vi kanske ska åka till ett annat land och vi behöver skicka in ATS-färdplan och så vidare. Och den är uppdelad i 2 bitar som jag ska visa strax. Den första biten är som en ren checklista. Den går inte igenom hur man gör saker, den tar bara upp vad man ska göra. Och den kan man använda då om man är lite varm i kläderna. Och sen finns det en detaljerad förklaring som också förklarar exakt varje steg. Men jag ska visa det lite mer strax. Vi har en ny driftfärdplan i A5-format. Som både finns i exempelform och i
tom form så att man har några exemplar man kan fylla i själv. Och sen i slutet av kapitlet så finns det referenser som man kan använda eller som man ofta behöver använda under planeringsfasen. Där har vi bland annat en lista på dokument som ska medföras. Det här är bara exempel. Krav för specifika flygningar, så vad krävs om man ska ut och flyga mörker eller flyga till ett annat land. Tar vi upp de specifika reglerna där om man behöver gå och dubbelkolla det. Och så har vi faktiskt, det här är nytt, en förteckning över våra ROD-områden, alltså våra restriktions- och våra farliga danger areas i Sverige. Jag ska visa den och exemplifiera hur man kan använda den listan. Och så har vi även soluppgångs- och solnedgångstider. Jag återkommer till det också. Jag tänkte börja prata om den här planeringschecklistan då, som indelade den här checklistan och den här detaljerade förklaringen. Så först kommer den här kortformatchecklistan. Så vet man hur man gör, men man vill inte missa något. Man kanske är lite stressad, man kanske vill ha en liten dubbelcheck att man har gjort allting. Då kan man använda den här kortformatchecklistan. Men är man osäker så finns det även en förklaring för varje steg. Och det är samma ordning som i den här checklisteformen då. Checklistan ser ut så här. Det här är ett av 2 uppslag. Jag vet att det är lite svårt att se säkert på skärmen. Jag ska zooma in på ett exempel strax. De här är i kortare format. Som sagt, det är 9 stycken steg. Och tanken är att man ska kunna bocka av punkterna. Man ska kunna läsa dem och bocka av dem. Och vi har delat in det här i utför och kontrollera. Ett exempel på utför kan vara att mäta ut kurser. Och ett exempel på kontrollera kan vara att kontrollera om man behöver PPR då på sin start- eller landningsflygplats. Och här är steg 2. Jag ska ta fram en låtsas laserpekare här så jag tänkte jag visa. Här är ett exempel. Och steg 2 det är att man ska beräkna prestanda för start och landning. Och först kommer det utför. Använd flygboken för att beräkna startsträckan på avgångsflygplatsen. Sen samma sak för landning på destination och eventuellt då för alternativflygplatsen. Och notera, det står inte hur man gör det här. Det här är bara att det här ska göras. Och sen kontrollera, det här är saker vi behöver göra på utför. Och sen på kontrollera så är det bara en påminnelse om att man måste faktiskt kolla också att erforderlig startsträcka inte överstiger tillgänglig banlängd på startflygplatsen då. Det kan tyckas kanske lite larvigt, men det har faktiskt hänt några haverier när man har gjort steg 1 här. Och sen så har man bara tänkt nu är jag klar. Och så har man kanske faktiskt inte gått in och tittat vad Tora då är startsträckan tillgänglig på startflygplatsen. Så tanken är att gör man det här och kryssar i de här bockarna här så ska man ha gjort allting. Jag ska säga också att det är 9 steg när ni tittar i kapitlet. Jag kommer inte ta upp alla nu, men när ni tittar i kapitlet så kommer ni se att vissa steg kanske man kan hoppa över i vissa lägen. Så det är inte skrämda att tänka att oj vad extremt mycket det verkar vara att göra varenda flygning. För ni vet själva som befälhavare vad ni behöver göra och inte. Beroende på vilken flygning det är, hur bekväma ni är och hur säkra ni är på flygplatsen och om ni har flugit maskinen tidigare och så vidare. Men tanken är att alla stegen tillsammans, gör man dem så ska vi förhoppningsvis få täckt allting man kan tänkas behöva göra för en VFR-flygning då. Och sen om man är osäker, säg att vi sitter där och så blir vi lite osäkra på hur skulle man egentligen göra med det här med startsträckan. Jag har glömt lite om vad det betyder, vilka regler som gäller. Behöver jag lägga på några kompensationsfaktorer numera när jag ska starta på vått gräs till exempel. Och då kan man gå in i steg 2, bläddra vidare några sidor och så kan man läsa den detaljerade förklaringen. Det här är bara ett utdrag som ett exempel. Jag har gulmarkerat lite här att till exempel under steg 2 så säger vi att för ett antal år sedan publicerade Transportstyrelsen lagkrav om att öka erforderlig start- och landningssträcka beroende på olika försämrande förutsättningar. Till exempel här då kortklippt gräs. Men sedan övergången till ASA-regler har alla sådana fasta faktorer faktiskt utgått. Och så står det lite mer här om att befälhavaren är ändå ansvarig och att vi ger råd om praxis som vi även gör i vår kurslitteratur om att ändå använda faktorer. Och så tar vi upp de faktorerna som stod i det gamla regelverket här. Så att vi förklarar både praxis och regel. Så hur gör man och vad får man göra? Och det här är ju såklart tanken att det ska hållas uppdaterat när reglerna förändras. Så är man osäker då kan man gå in här och så ska man bli skyddad helt enkelt av att läsa hela förklaringen. Ett annat exempel om man är osäker på hur man tar ut kurs med sin transportör så finns det bild för det med förklaring. Det finns även distansmätning här då, det är steg 5, ta ut kurs och distans. Och så har vi även
faktiskt hela tiden hur man skriver i driftplanen också. Och det är ju på den driftplanen som sen sitter i pärmen också. Så det är förklaringen för hela förloppet. Ett annat exempel om man är lite osäker på hur man använder sin, jag ska säga gamla navsnurra, för det börjar ändå bli lite ålderstiget material det här. Men om man är osäker på det så kan man bläddra fram här och titta. Och vi skriver även i texten, ska jag säga, att man såklart får använda digitala verktyg, för det får man. Men här är ju då den förklaringen av hur man använder det. Alla kan nog använda en sån online-snurra, så det här är förklaringen av hur man använder den här. Och det här kan ju vara bra till exempel om man inte har internet, men man har pärmen med sig i flygväskan. Kan man gå in här om man är lite osäker på hur man skulle göra det här. Så några exempel på den detaljerade förklaringen då i planeringskapitlet. Och driftplanen, jag skulle vilja slå ett litet slag för. Jag tycker den har blivit ganska bra om jag säger det själv. Jag är absolut öppen för kritik. Det är jag och tillsammans med Karin som har designat den här. Men jag tror att den kan göra ganska stor skillnad. Vi har ett flygsäkerhetstänk bakom det här. För vi hade en driftplan i gamla svenska flygfält, i de gamla vita sidorna. Men vi har infört några nya fält. Och vi har ett flygsäkerhetstänk bakom det här. Det har vi haft genom hela vita sidorna. Och då har vi tittat på faktiskt i princip alla haverier från 00 till 2020. Som Statens haverikommission har gått ut. Och så har vi tittat på vad är de vanligaste haveriorsakerna. Och det ska vi prata mer om på lördag när jag pratar lite om nödkapitlet. Där vi har involverat det här också. Och då ser man ganska tydligt, som vi kanske känner till, att ofta är bränsle ett problem. Man flyger med för lite bränsle, man inte har koll på hur mycket bränsle man behöver. Men också väder, att man kanske flyger upp i för dåligt väder. Så nu har vi infört några fält. Det finns bland annat ett fält här uppe där man ska skriva sitt väderminima. Det är praxis på IFR-sidan. Jag tycker att det är en bra metod på PFR också. Så det är såklart frivilligt om man vill skriva ner det här, men det kan vara en liten påminnelse om det. Sen ska jag visa här lite. Vi har även lite nya fält på andra ställen. Jag kan visa dem lite mer i detalj. Så här ser den ut i pärmen. Det finns en exempelfältplan som är ifylld. Då är man osäker på hur något faktiskt ska fyllas i, så finns det en här där allting redan står. Och allt det är från den detaljerade förklaringen. Så om man är osäker på hur siffran blev till, så att säga, då kan man gå tillbaka också och läsa på hur den faktiskt hamnade där. Och tanken är att det ska se ut som en driftplan innan ni startar. Så det finns inga siffror ifyllda som man fyller i luften. Så det här är det fram till och med man går ut till flygmaskinen då. Här har vi ett exempel på lite nya fält. Och det har med bränslet att göra då. Det finns på framsidan finns det en bränsledel. Och här har vi något som heter int, som står för intervall eller interval. Och så har vi min och remaining. Och för att snabbt bara förklara, så den här har vi haft förut. Det är ju hur mycket bränsle vi beräknas förbränna på varje lägg eller varje ben här då. Men min fuel är ny. Och tanken med den är att man ska räkna baklänges här. Och det förklaras såklart i den detaljerade förklaringen. Att om vi till exempel behöver landa med 14 liter, vi har kommit fram till det i våra uträkningar, då kan man skriva 14 liter längst ner. Och så tittar man, för att åka mellan de två punkterna så gick det åt 8 liter. Så då måste vi som minst ha 22 liter på den här flygplatsen eller på den här brytpunkten. Och så vidare upp till man kommer upp till det som heter take-off fuel. Så att i det här fallet så skulle minsta take-off fuel bli 31 plus 4, alltså 35. Och så skriver man vad man på riktigt har här om man vill då. Och syftet med det här är helt enkelt att man ska kunna göra en check någonstans på vägen. Så till exempel när vi kommer till Rätans kyrka så kan vi titta på vår förhoppningsvis exakt mätande bränslemätare. Jag säger det med glimten i ögat. Och kolla, är det över 26 eller under 26? Så är man under 26 då har man något sorts problem man måste lösa. Man måste kanske åka till en flygplats närmare. Man kanske ska fundera på varför det är så mycket lägre än man trodde det skulle bli. Jag ska säga att, nu säger jag min personliga åsikt som flyglärare här, men tanken är inte att man fyller i alla. Utan när jag flög kommersiellt på flygbolag, då hade vi exakt samma typ. Men om vi flög i 1,5 timme, då kanske vi gjorde 1 eller 2 sådana här checkar på vägen. Så tanken är helt enkelt bara att man ska få möjlighet att göra en check och kontrollera om bränslemängden är logisk. Syftet är inte att man ska sitta och skriva sig till döds i luften, utan flyga och titta ut och flyga VFR är det man ska hålla på med. Och
vi är alla medvetna om de här sämre bränslemätarna. Men det finns en del flygplan som får bättre och bättre kapacitansmätare och dylikt som är ganska exakta. Och även de här gamla mätarna ger någon sorts indikation om man vet att halvtank motsvarar en viss siffra. Om man flyger i planflykt och så brukar man kunna göra någon form av avläsning också. Så ja, jag ska inte gå in för mycket i detalj på det, men nu finns det möjlighet här i alla fall att göra den här bränslechecken lite bättre. Det finns även en liten utökad ruta för bränsleberäkningen på baksidan. Där har vi lagt in något som heter expected delay eller förväntad försening. Det är en ny regel i part NCO att man ska beakta eventuellt förväntade förseningar. Det kan vara kanske att det är mycket CB en viss dag till exempel. Kommer in och inte gå och flyga raka streck om det är väldigt lång navigering. Då kanske man behöver lägga på, eller man ska lägga på lite mer tid för det. Nu finns det en ruta förberedd för det. Det är även en fuel flow-ruta för man kanske vill flyga på lite olika höjder eller med lite olika gasinställningar. Och det leder fram till minimum take-off fuel. Och sen har vi även lagt in något som heter taxi fuel. Jag tror inte att det var med förut, men det är faktiskt lite osäker här. Men det känner ni nog många till. Såklart det brukar stå i PH att mycket planet förbrukar när man taxar runt på marken. Och det kommer alltså göra att det går åt lite bränsle såklart innan vi startar upp. Nu finns det möjlighet att räkna ut skillnaden här emellan också. För det är den här siffran vi är intresserade av när vi går ut och mäter sen. Vi har gjort den här uträkningen bra. Då kan vi mäta i bränsletankarna så noggrant vi kan med sticka förhoppningsvis. Det brukar ju vara standard med de flesta klubbflygplan idag. Då är det över eller under 82. Det leder också fram till att det här gröna strecket här nu, de här kan man göra hemma innan man ens har tillgång till flygplanet. Medan de här två kan man kalla lite frivilliga. Så länge bränslet är över 82 kan man ju skriva in hur mycket extra vi har då utöver och skriva actual här om man vill. Men det är viktigt, det viktigaste siffran är ju den här, att man kan kontrollera att vi är över den då. Så det är lite bakgrund och lite sån kunskap som ni säkert har med er från när ni gick er utbildning. Men nu finns det betydligt bättre förutsättningar att göra det här även på vår driftplan. Det finns en liten checklista också faktiskt, har vi skrivit in. Tanken är att man ska sitta med den här på knäbordet, man kanske hoppat in i flygmaskinen, man har gjort allting, men man blir lite osäker. Då kan man bara titta här och kanske kryssa om man vill. Har jag gjort allting det här? Det är de viktigaste grejerna. Har man tittat på vikten? Stämmer den? Vi har kanske precis fått tillgång till flygplanet. Det kanske var någon som hade hyrt det precis innan oss. Stämde det överens? Bränslet, är det mer än minimum fuel? Har vi prestandan? Och har vi gjort lite små grejer? Har vi kollat notan och SUP? Och har vi kollat vädret? Om vi vill skicka en färdplan har vi gjort det. Och så vidare. Ja, det är lite långrandigt här om färdplanen, men jag tycker att den har blivit ganska bra. Jag skulle bara vilja förklara en grej också. Jag har fått lite mejl, lite samtal. Någon undrar så här, längst ner här på färdplanen. Jag såg märkning. Är det upp och ner? Det ser väldigt konstigt ut. Här är det normalt, men varför ska jag sitta och läsa upp och ner? Och jag ska förklara att det här är baksidan då. Jag gjorde faktiskt en liten film för att visa vad vår tanke med det här är. Så jag ska ta bort laserpekaren. Så ska ni få se. Tanken är att man sitter med den på knäbordet. Här sitter jag hemma på kontoret här och har filmat den här lite. Så har ni den på knäbordet på flygplanet. Och så vill ni komma åt informationen som jag skrivit på baksidan. Då kan man vända upp den så här. Och här har vi frekvenser kan man skriva in. Till exempel till Sweden Control. Och vi har power settings. Så alltså gasinställningar som man kan skriva in här. Tanken är att den här behöver man inte ha tillgång till hela tiden. Man behöver sitta och stirra på dem. Men man kanske vill kunna få tillgång till dem enkelt utan att behöva knäppa loss det här från knäbordet. Så tanken är att man ska använda den på det här viset då. Jag kan även berätta att det finns 2 telefonnummer här och det är till Sweden på Stockholm ACC och Malmö ACC. Om man skulle få com-failure ska man klinga dem på telefonen så brukar man kunna få hjälp. Lite tips bara. Om man inte har numret till något torn i närheten så kan man alltid ringa dem. De finns där också. Ja, så det var det om driftförplanen. Sen kommer vi in i sista delen av kapitlet och det är det som heter planeringsreferenser. Jag ska förklara att hela början av kapitlet det är vår standardplanering som vanlig VFR-flygning inom Sverige i dagar. Det är liksom
tanken med första delen av kapitlet. Sen finns det väldigt många specialflygningar. Så de tar vi upp här bland annat. Och här har vi ett exempel på det. Jag ska zooma lite, jag vet inte hur bra ni ser, men det här är vad krävs för flygning i fjällområdet. Då tar vi upp till exempel vilken utrustning som krävs och vilka krav som gäller för uppföljning. För det finns specifika krav för utrustning och uppföljning här. Så har vi även en karta över fjällområdet. Och längst ner finns det faktiskt en sån här också. Jag vet inte om alla känner igen den här, men det här är det som heter marksignaler från nödställd till flygenhet. Man ska faktiskt ha med sig en förteckning över det här när man flyger i fjällområdet. Men har man Svenska flygfält så har man ju med sig den här automatiskt. Så vi har lagt in den här bara. Och det här är sånt man ska lägga ut på marken. Man ska rita det här i typ pinnar och sådär till helikoptern. Om man nu skulle behöva det. Jag har kanske lite svårt att se att det skulle behövas i Sverige. Men det har man dem ifall en sån situation skulle uppstå i alla fall. Så det är ett exempel. Andra exempel är utlandsflygning, mörkerflygning. Ni får jättegärna bläddra och titta lite själva. Ja, sen tänkte hade jag också lite småtaggad sådär. Jag tycker att det här är kul. Vi har infört en lista över alla restriktionsområden och alla farliga områden i Sverige. Och det här är kul för under alla år som jag har flugit så har alla R-områden och D-områden såklart funnits med på alla flygkartor i Svenska flygfält. Men man har aldrig någon annanstans än i AIP:n kunnat läsa om vad som händer i de här områdena och hur man får tillstånd att flyga igenom dem. För R-områden är olika. D-områden lika så. Det är inte bara en höjd och en siffra och så ropar man Sweden varenda gång för att få tillstånd. Utan det händer olika saker i dem. Det är olika sätt att få tillstånd i dem. Och nu går det att läsa här i Svenska flygfält. Det här är ett exempel. Vi tar R51 Kalixfors här och då publicerar vi namnet så man vet vilken man tittar på. Man kanske jämför den med sin flygkarta. Kan man läsa vilken verksamhet som pågår. Verksamhet som pågår. Och så står det även vilken höjd. I förekommande fall då. Och sen kanske det viktigaste det är tillståndsförfarande och eventuella aktivitetstider. Här ser man då att om man vill flyga genom Kalixfors, det här ligger inne i Kiruna kontrollzon. Då kan man antingen ropa Screening Control, så hanteras av Stockholm ACC i det här området. Eller Kiruna ATS och tornet i Kiruna. Det är möjligt att få tillstånd att passera Kalixfors R51 genom att ropa någon av de här. Och Sweden är ju om Kiruna är stängt. I det här fallet. Ursäkta. Sen ett annat exempel. Jag trycker fram då där bara. Det är R52 Soliden. Det här är störningskänslig verksamhet. Och kan någon fundera på om någon vet vad som händer i Soliden ligger på Öland. Då kan jag säga att där ligger ett slott som, nu kommer jag inte ihåg vem i kungliga familjen som använder det slottet. Eller om det är alla. Men det används helt enkelt av den kungliga familjen på sommaren. Så det här är bara upprättat då mellan 1 juni och 20 augusti. Nu tror jag att just det här, det kanske står jag tror att det här står i vår TMA-karta, men det är inte alltid det här finns med i en flygkarta. Så tittar man bara på en flygkarta på R52, då kan man tänka att det här är ju aktivt mitt i vintern. Så då kanske man ropar Sweden och tänker att man behöver tillstånd, men då behöver man ju dels inte tillstånd. Det är ju inte upprättat mitt i vintern. Men om man flyger det här mitt i sommaren, någon gång i juni, då går det inte att få tillstånd ändå av Sweden. För det är specialtillstånd från Transportstyrelsen för att flyga genom R52. Och det ser ni även här på Stora Sjöfallet av nationalparkerna. Där behöver man också specialtillstånd. Så tanken här är att när man gör sin planering och så vill man flyga igenom ett R-område som jag är övertygad om att alla liksom jag gör med jämna mellanrum. Då kan man gå in här nu och läsa vad gäller. Och vi håller det här uppdaterat. Det uppdateras såklart så fort AIP:n ändras i vår app. När det gäller permen så skickar vi ut handrättningar emellan de 4 trycktillfällena vi har per år. De handrättningarna går ut i mejladressen man har registrerat i vår portal. Då. Så att man kan alltid hålla sig ajour. Man ska kunna använda den här, lita på den här listan då, helt enkelt. Och vi gör uppdateringar nästan varje tryck nu på det här. Det är ganska mycket R-områdesändringar med jämna mellanrum. Ja, och sen sist i kapitlet har vi de här soluppgångs- och solnedgångstiderna. Och syftet här, vi har egentligen ett enda syfte med det här. Och det är att undvika ofrivillig flygning i mörker. Vi ska försöka stötta det. Och det har också hänt några olyckor när man har startat VFR. Trott att man ska komma fram i tid.
så har man inte gjort det. Och så har man flugit i mörker, kanske utan NQ eller mörkerbevis. Eller så har man en NQ men man kanske inte har använt den på väldigt länge. Så det här är ett litet stöd för det och jag föreställer mig att man kanske kan använda det här både under planeringen men också i luften. Om man blir osäker så kan man bläddra hit och kika. De ser ut så här. De är lite grova. Vi har indelat dem i 12 månader så det är den första i varje månad. Det finns 12 sådana här tabeller fördelat på ett x antal sidor. Och det här är de orter vi publicerar. Det finns inga andra orter. Vi har försökt vara lite sådär geografiskt spridna. Vi har inte försökt vara, ska man säga, demografiskt korrekta utan vi försöker ha en liten öst-väst, nord-syd spridning på orterna. Och det blir ju såklart en viss skillnad mellan Luleå och Hemavan till exempel. Det ligger ganska olika öst-väst även om de är ungefär på samma latitud. Men man får göra det bästa helt enkelt och inte polera övriga datum och övriga orter. Men det ger en fingervisning i alla fall. Och som ett exempel här då i Malmö 1 juni, då ser vi här att starten på borgerlig gryning, när det blir dagen, när solskivan är 6 grader, centrum på solskivan är 6 grader, horisonten stigande, under horisonten stigande, då är klockan 03.36. Lokal tid, det står även i början. Sen går solen upp, så går solen ner och sen tar borgerlig skymning slut. Så mellan den här tiden och den här tiden är det ju mörker då. Det är väl den här som många är intresserade av. Även den där, det blir ju lite svårt att navigera VFR-dag mellan de här två tiderna. Så där finns den och så bara pil här då, det betyder ju midnattssol då. Såklart. I Kiruna är det midnattssol 1 juni. I Luleå är det midnattsljus. Det är dagar hela dagen men solen går faktiskt ner. Så ser det ut. Ja, det var lite snabbt här om planeringskapitlet och våra tankar kring det. Jag tänkte bara summera vad jag har tagit upp och sen så tror jag vi kör frågestunden. Ja, det blir bra. Jag hade lite extra planerat men det blir bra med lite frågestund. Se om ni har några frågor. Men summering. Använd gärna planeringskapitlet och gör det som en checklista vid planeringsarbete. Som ett verktyg helt enkelt. För att stötta er. Men också om ni känner att ni behöver en repetition av planeringsförfarandet. Ni är osäkra på någon del av det här planeringsarbetet. Och som en referenssamling för specifika speciella flygningar då. Till exempel mörker, fjällområde. Och som ett uppslagsverk för de här ROD-områdena tycker jag absolut. Jag hoppas att ni kan känna er stöttade av att det finns tillgängligt. Och för att kontrollera dagar och mörkertider. Ja,